Hej och välkomna. Jo, det är så här, jag har inte lagt upp så många videos här. Inte så känd. Det här är en svenska versionen jag snackar på. Och jag tror jag kommer börja med Let's Player på Minecraft. Jag vet inte. Men ja, det kanske är så att jag börjar med det. Så vi får se om ja, några dagar. Eller jag kan säga en månad för att jag ska köpa Minecraft, det är det jag har inte. Så vi får se hur det blir. Hej då!